Vi var arbetskamrater, fröken Johansson och jag. Och inuti affären kom till oss en vacker dag. En herre som var stilig, med en röst så underbar. Och både på så undrar vi vad detta var för karl. Fröken Johansson serverade mest en kaffetår med dopp. Men när han kom in i affären dök hon alltid upp. Gick man för den lilla disken, båda drömmade vi gick. Men jämt så blev det fröken Johansson som expierade fel. Fröken Johansson och jag, vi tittar snett på varann. Vi ville ju så gärna veta vad det var för man. En dag han så berätta att han satt ut på kontor. Och att hans far var direktör med en fabrik så stor. Och vi drömde ju om pengar, bil och stuga ner vid sjön. Innerst ut i våra hjärtan hade vi ju samma böt. Men jag tänkte om att friar blir det knappast med han far. Det är nog säkert fröken Johansson som största chansen har. Kom måla sig så grann. Och så blev vi därför att vi älskar samma man. Fröken Johansson var tjusig, hon var vacker som en dag. Hennes näsa den var böjd, hon hade rena andesdrag. Men jag själv var lite rummen och min näsa pekade upp. Slut förstod jag att för mig det inte längre fanns något hopp. Gick och hälsade men sa det ingenting. En dag var fröken Johansson en fin förlovningsring. Och från den stunden blev det slut på vårat kuttra skjut. De gifta blev och hur det gick ska ni få höra nu. Fröken Johansson hon ångrar sig, det kan man ju förstå. Ty det var en sol och vår man som hon råkat träffa på. Jag tror